Kingverson och försöker nu återge lite av mitt gamla yrke. Sommaren 1916, då jag nyss fyllt 15 år, började det bli aktuellt att lära något yrke. Och då en dag annonserades ut en plats som lärpojke till ett vagnmakeri i Svedala, sökte jag platsen och blev efter muntlig överenskommelse antagen för en period av 3 år. Lönen blev mat och husrum och 300 kronor. Efter den tiden räknades man som gesäll och fick då veckopeng som kunde variera något. Arbetet som vagnmakare var ganska omväxlande. Beroende på de många detaljer som ingick i en hästvagn. Och därtill förekom ju många typer av vagnar. Innan jag nu skildrar övergången från hästvagnar till bilkarosser vill jag framhålla att tillverkningen av en hästvagn fordrar ett mera noggrant arbete och ett förstklassiskt trämaterial. En bilkaross blev ju klädd med plåt så inget av stommen blev synlig. Men tyvärr får man väl säga när ett gammalt fint yrke sakta dör bort. Bilåldern hade börjat och i början på 20-talet blev det bilkarosser istället att arbeta med för vagnmakarna. Då jag vid den tiden kommit till Stockholm blev det endast bilar. Under tiden jag gjorde min militärtjänst vid Svea Livgarde var jag vid yrkeskompaniet. Vid sista repmånaden fick jag i uppdrag att reparera och delvis göra nya hjul till 2 kanonlavetter. Det var år 1925. Jag framhöll att på regementet gick det inte därför att maskiner saknades. Men det ordnades genom att jag fick hyra in mig på verkstaden där jag arbetade. Det blev till belåtenhet för alla parter och billigt också, endast 35 kronor. Dessa hjul fick jag återse igen efter 50 år. Kanonerna var krigsbyte från ryssarna på 1790-talet vid Kacki kapell. Och står nu uppställda vid regementet ute vid Kungsängen. En trevlig överraskning i samband med filmningen var mottagandet av regementets minnesplakett, överlämnat av löjtnant Lagervall.
Under hela 20-talet och delvis 30-talet byggdes det många bilkarosser av trä, både till privata kunder och droskägare. Till att börja med kom mest bara öppna bilar från Amerika. Och då fick karosseriverkstäderna bygga toppar, en sorts överbyggnad, så att bilen blev helt täckt, vilket var nödvändigt under vintern. Men efterhand kom alla typer av bilar hit som tillfredsställde olika anspråk. Det var mycket arbete för olika yrkesmän med biltillverkning, målare, salmakare och plåtslagare förutom vagnmakaren. Mycket arbete var det också med skåpbilar. Många ville ha dem isolerade inne i extra dörrar och fönster. En del kunder ville kanske ha en bil med lastflak, så arbetet kunde vara skiftande. Hela 20-talet var den period det var brådast i Stockholm med att tillverka bilkarosser. Sedan gick det mer och mer tillbaka, för att under 40-talet helt upphöra med nytillverkning. Under 20-talets andra hälft var jag över till Detroit ett par år. Det byggdes specialkarosser av trä då. 1937 började jag egen verkstad här på Söder. Men även träkarosserna försvann. Det blev bara plåt till slut. 1968 var vagnmakeriet ett avslutat kapitel för min del. Nu är det endast hobbyarbete jag odlar. Dit räknar jag en träkaross till 1931 års Chevrolet som en veteranbilsamlare rustar upp. Vid tillverkning av ett hjul så är det regel att man börjar med navet som ska svarvas och hålen ska stämmas för alla ekrarna som ska sitta i navet. Och det är i regel 12 ekrar i framhjul och 14 i bakhjulet. För det är så mycket större. Det behöver vara fler ekrar där. När navet är färdigt övergår man till att göra i ordning ekrarna. Och då hyvlas de upp i rektangulär form. Lämplig bredd och tjocklek. Och när det är gjort, sen sågas tapparna som reken som ska sitta i navet. Nu kan man inte såga stämmen på tappen får inte vara i vinkel, för eken ska luta lite utåt. Och det gör man genom att man ställer bordet på sågen i smyg. När det är, alla tapparna är sågade, så fortsätter man arbetet på ekorn i hyvelbänken och sätter upp ekorn mellan spänntapparna och börjar fasonera till ekorn. Och då får man se till så att man får en framsida på ekorn som man måste lägga lite mer arbete på för det ska se snyggt ut, för baksidan syns ju direkt inte. Beträffande virkesorten till ekrarna så är det mest vanliga ek och ask. I löten är det ask och bok. Och något som är framförallt utav stor vikt, det är att det är torrt virke. Är det inte det så torkar det sedan och sitter löst och skramlar i naven. Och det kommer det till att göra ändå utan att man behöver ta virke som inte är riktigt torrt.
Så att det är saker som måste observeras. När nu alla ekoämnena är färdiga och tapparna är sågade så är det dags att slå dem i navet. Och det gör man med en liten slägga, för de får inte gå för löst i. Tapparna måste spänna lite grann. Men då ska bröstringarna på navet redan sitta på plats, för skulle inte de sitta där, då skulle navet bara spricka sönder. När alla ekrarna är islagna lägger man ut hjulet på en plan skiva och cirklar av så man får exakt mått på hjulets storlek. Där stämmarna ska sågas. Och då vinklar man av ifrån skivan och upp på ekrarna med ett märke. Sen sätter stopp igen på sin plats i hjulstocken och sen sågas tapparna där och görs lite runda. När tapparna är skurna där och färdigt, sen börjar man med löten. Och då sågas ju den till i den form den ska ha. Och läggs ut på ekrarna och märkes av var tapparna ska komma i löten. Och det märker man ut med ett märke utav blyerts. Och sen får man borra hålen då i löten till tapparna storlek. Sen är det färdigt att slå på lötarna. Och då är det ett hål, en skåra sågad i tapparna där på ekrarna så att man kan kila fast löten ordentligt. Så de inte ramlar av ifall tappen skulle fyllas som den ska göra egentligen. Och sen är det bara att kapa av kilarna om de sitter för långt upp och putsa till det hela utvändigt och på sidorna så det blir snyggt och ordentligt. Och sen är det arbete för smeden att lägga på järnringen. I och med det att hjulet har blivit överlämnat till smeden så är det nästan färdigt för vagnmakarens del. Men det är nämligen bussningen kvar och det får vagnmakaren göra. Det är den bussningen som ska sitta i navet som ska kilas, slås fast. Och det måste passas dit väldigt noggrant. För gör den inte det så kommer hjulet till att skeva när det kommer på axeln. Det är det sista momentet för vagnmakaren. Sen är jobbet slut för hans del.